måste vara ett rätt ovanligt objekt att sälja. Det är ett mycket ovanligt objekt. Det är ju ytterst sällan att man säljer moderna skolor. Vad kan det passa till det här objektet då? Det kan passa till mycket, men det är ju klockrent för att driva skolverksamhet naturligtvis. En friskola kanske har lättare att hitta elever än vad den kommunala skolan hade. Vad är det för spekulanter hittills då? Jag har en 3-4 stycken som har flaggat upp intresse, men vad exakt de vill använda det till, det vet jag inte, för jag har inte visat dem skolan. Hur länge kommer den här vara till försäljning då? Vi har för avsikt att ha den till salu till den 22 februari. Sen ska vi få in anbud. Och det är kommunen som äger den? Ja. Mm. Hur känner du dig som mäklare och sälja ett sånt här objekt? Jag menar, här har varit mycket barn och sådana saker. Känns lite vemodigt. Man kan ju föreställa sig att här har barnen växt upp, bott ett stenkast härifrån och ja, haft en lugn och fin miljö för att lära sig allt man lär sig i skolan. Hur skulle du kunna beskriva skicket på skolan? Jag skulle säga att byggnadstekniskt så är det mycket bra. Det är klart att det är lite kosmetik, men det är bara invändigt. Kommunen håller ofta efter sina byggnader mycket väl och så, och även här. Så att... Man kan ha skolan till en bostad, tror du? Det går säkert. Fantasi och pengar är de enda begränsningarna.